Vem är jag? Varför finns jag till? Ofta gör jag det jag inte vill. Finns det någon som kan visa mig till en plats där jag hör hemma? Vem är du som tror att ingen ser, tror att ingen bryr sig eller vill? Han är här och tar dig i sin hand till en plats där du hör hemma. Vilken trofasthet, nådan härtighet möter oss i Jesus Kristus. När han på ett kors gav sitt liv för oss, Jesus Kristus är vår Herre. Vem är vem bland stora och bland små? Har Gud tid att känna och förstå varje litet barns behov och bön? Finns en plats där jag hör hem? Jag är helt unik i denna värld. Du är värdefull i den du är. Vi är många, ändå en och en, på en plats där vi hör hem. Skapare och far, genom Kristus såg jag vem jag var. Fri att leva som ditt eget barn, på en plats där vi hör hem.